Hej och välkommen till världens bästa fiskgrossist. Så här ska en riktigt fin sail se ut. Blank och fin. Här kan du få ut riktigt fina sailloins. Här har vi odlad hälleflundra av yppersta kvalitet. Fin och hållbar fisk. Här har vi skrejtorsken. Stor och grann. Fet och fin som den ska vara, som alla pratar om. Här har vi lite mindre ljus och fin torsk utifrån våra vatten. Här har vi en exotisk fisk som heter Bryx. Som är fantastiskt fin och till exempel helgrilla. Här har vi en St. Persfisk med den karaktäristiska svarta fläcken. Och här har vi en Red Mullet. Och här har vi en Seabream, även kallad guldsparid. Här har vi en gigantisk rödtunga från Island som väger cirka 800 plus. Här har vi Sveriges giftigaste levande varelse, fjärsing. Fast nu är den död. Här har vi gigantiska hästmusslor ifrån Island. Här har vi sjöborrar ifrån Island. Här har vi väldigt trevligt ostron ifrån en leverantör som vi har emellanåt. Här har vi en av de lite mer ovanliga produkterna, sjögurka. Så här grannar ser dagens räkor ut. Avslutningsvis har vi våra fantastiska havsgräsor.